Så de måste köpa det lägenhet eller inte? Skäms inte ni? Skäms ni inte? Får jag fråga det? Är det någon av er som är heden i boka säga att ni är stolta över det ni gör nu? Få höra. Svara. Vad säger du själv? Vad tycker du? Svara på min fråga. Jag tycker att det är stolt om du svarar på min fråga. Nej. Du gör intrång i mitt hus. Du står utanför min port. Du kränker min familj. Detta är förnedrande. Framförallt för dig och dig och dig. Ni borde skämmas. Vad anser du själv om att du bryter mot en...